PR2000 är ju en fantastisk maskin som förvandlar hårt pressade balar till antingen en lätt och luftig sträng med foder eller lätt och luftig halmbädd för djuren. Och den har ju försedd med tvåväxlad reduktionslåda så man kan anpassa hastigheten för antingen att utfodra eller att sprida halm. Och halmen sprider man med högre hastighet. Den här maskinen är ju försedd med svängbart utkast. Och den har också en kontrollbox där man sköter om delar av funktionerna på kontrollboxen. Bland annat kan man växla mellan att manövrera utkastet, svänga det åt sidan och växla till bakdörrens manövrering med kontrollboxen.